Nu ska vi snart spela in med Linus. Ja. Och han behövde lite tid att känna in rum och meditera lite. Ja, han har för att komma liksom, för att verkligen få fram, han är väldigt genuint artig och gullig. Ja. Så att det är någonting han... Hej, hej Petter. Hej, hej Tom. Hej, hej, välkommen. Ja, kul. Är du redo att köra? Absolut. Gud vad härligt. Yes, jag bara kommer in. Ja. Fan vad kul. Så att jag blev livrädd och bara, jag vet inte vad mer. Ja, det roligaste jag gjort är nog Book of Mormon. Ja, men alltså den var otrolig. Jag måste också erkänna att jag sov lite grann. Va? Det är sant. Han bara knäppa av sig kläder. Ja. Tills han står helt naken. Fan, vad sugen. Man blir på kräfter nu alltså. Hur mår du? Vad kul att du är här. Otroligt roligt. Du är ju en av de trevligaste människorna som vi har. Ja. Nä. Jo, det är du. Nä. Jo, vi har, alltså, det finns ingen person som någonsin har haft någonting illa att säga om dig. Som vi någonsin har träffat. På riktigt? Det är på helt, Tom jobbade ju med dig för 10 år sedan. Ja, jag har sökt, jag har försökt liksom luckra upp och säga, fan han är inte så skön som han verkar. Ja. Men ni, alla säger så här, jo. Fan vad gulligt. Nu, här måste jag spela upp för mina föräldrar. De tror då blir de glada och stolta. Det blir att jag går runt och snackar skit om mig. Snackar ner mig. Ja, men det var, ja, men det blir man ju jätteglad av. Ja. Sådär, och höra. Det förstår, men alltså för att du... Vad jobbade du? Jag du jobbade som runner på Jarovski. Ja. Och vi gjorde en... Eller vi. Det var en serie som heter Sommartider. Ja, men just det. Just det, just det. Och då var du med. Det var många bra som var med. Mm. Men det var ett hopkok av... Ja, det var lite alla möjliga från alla håll och kanter. Framförallt Sven Melander. Ja. Tungt. Mm. Ja, shit. Det tror jag var typ en... Det var nog en av anledningarna till att jag ville vara med den, kommer ihåg. Mm. För att sitta och snacka med... Sven. Ja. Och din mamma var med också. Ja, mamma var med. Ja. Men nästan alla var med. Alltså Henrik Jett, det känns som att alla... Per Andersson. Per Andersson, ja. Jag och min bror. Why you give wife dirty look? You want wife? No, I was just... You like wife? No, I was just... Och hon spelade min dotter. Hon, den här som nu är så här... Nicole Falciani. Ja. Exakt. Aha. Just det. Det gör ju att man känner sig sjukt gammal. Edvin Ryding var med också. Ja, och han med också. Ja. Shit. Ja, du ser. Ja. Otroligt. Han var ju 2 år. Åren går. Ja. Han var 2 år gammal. Men jag har försökt hitta någonting från den där. Ja. Men den finns inte. Nej, de har försökt raderas. Thank you. Men allt var inte skitdåligt. Nej. Jag kommer ihåg att jag... Det är ett bra betyg ändå. Allt var inte skitdåligt. Fan, ni måste se den här. Ni måste se den här scenen alltså. Allt var inte skitdåligt. Men jag... För vi hade en scen... Vi spelade in hemma hos mig och jag spelade en popstjärna. Och gjorde beatbox. Jag var någon journalist, va? Ja. Kulturjournalist. Mm, exakt. Mm, som var tvungen att dras med alla såhär idiotiska sommarjobb. Ja. Gör ett kräftreportage. Intervjua någon jävla skitpopstjärna som ingen kände till. Ja, men för att jag var med, jag fick ju också en roll i den där. Ja, det var det. Typecast. Då var jag också med i en där du skulle vara med på en vanlig svensk kräftskiva. Ja. Och du blev stenfull. Kommer du ihåg det? Alltså inte på riktigt, utan du spelade. Då blev du full. Var det här i den serien? Ja, det var i den serien. Aha. Vi har bjudit in hela casten. Det här är liksom... här är ditt liv. Ja, men då det var då jag tänkte så här, helvete, för fan vad det var en otroligt rolig scen. Ja. För att du också spelar full så jävla bra. Vad är hemligheten? Ingen aning. Att göra så lite som möjligt, tror jag. Är det? När man ska spela packad? Ja, alltså försök att inte spela packad. Okay. Alltså när man är full så försöker man ju hålla det så normalt som möjligt. Mm. Man försöker ju inte, man är inte så härlig. Mm. Utan man försöker ju vara så... Ja, men så jävla normal man bara kan vara. Utan att någon märker det. Ja. Det är väl det handlar om, tror jag. Men, jättebra. Problemet är att jag bara gör exakt samma. Och så du blir så direkt ingen när du blir full. Det är ingen som tänker, han är full. Jag spelar alldeles för bra. Ja. Eller så bara somnar. Exakt. Jag blir oftast tyst när jag är full. Så att just så här att ta regi när jag packar det går inte. Har du varit med i ett sånt projekt någon gång där du fått dricka på sätt? Method actings. Ja, alltså grejen var så, vi gjorde en långfilm för flera år sedan som heter Scener ett kändiskap, som är så här mockumentary, som var mockumentary film liksom. Mm. Som handlade om att jag
alltså Linus Wahlgren skulle försöka ta mig in på Dramaten och bli så här, få jobba med giganterna på Dramaten. Mm. Så. Mm. Och jag började stalka Jonas Malmsjö. Och då hade vi någon, typ någon av de sista scenerna, så var det en scen när jag och Jonas Malmsjö skulle ha vinprovning och sitta och vara så här jättepretentiösa. Mm. Och det var sista scenen på hela filmen. Och vi bara, men fan, vi skulle på efterfest efter scenen. Så vi körde ju på riktigt med, och regissörerna var ju med på det liksom. Grejen var att vi var så fruktansvärt dåliga. Alltså det gick inte. Va? Vi blev vi blev bara blajiga. Och vi skulle sitta där och försöka liksom säga de här replikerna med kul timing och allting. Men timing bygger ju på att man har liksom, att man har koll. Ja. Och när man är rätt dranker, då, alltså vi tappade allting. Det är helt värdelöst igen. Jag vet inte hur länge vi höll på med det där. Och vi smakar. Jag tycker att det är godare med öl alltså. Vad tycker du är roligast, med scen eller film? Jag tycker film är roligast just nu, tycker jag det. Jag har stått på scen så jäkla mycket under mitt liv, så att jag ska inte säga att jag liksom har tröttnat på det, men jag är lite så här mättad på det. Plus okay. också att det är mycket, det är rätt tungt att stå på scen så här varje kväll. Om igen. Det ser man går till jobbet när alla kommer hem från jobbet. Mm. Och sen så jobbar man alltid liksom helger och sådär, när så man tappar lite, det blir så socialt dåligt, för det blir, livet blir lite så här on hold när man jobbar sådär. Det är det bättre med film, som man kan jobba normala tider. Och sen så är det väl lite kul med film, tycker jag, eftersom det finns liksom kvar där. Mm. Det gör ju inte när du står på scen. Ja. Det är ju bara det momentet när folk är där och tittar, sen försvinner det bort liksom. Hur gammal var du när du gjorde Lejonhjärta? Då var jag väl typ 11. Var det första på scen? Ja, nej, det var det inte. Min första gång, då staterade jag i Mio min Mio. Min farsa var riddar Kato. Var det på Dramaten? Nej, det var på, vad heter det? Ja, vad fan, jag kommer inte ihåg. Ja, någon scen här i Stockholm. Ah. Och min pappa spelade riddar Kato. Och jag skulle vara någon så här... Ja, något litet barn som skulle vara med och få gå in i någon scen. Men jag vågade. När de började prova ut kostymer så blev jag så jävla rädd när jag såg, när farsan kom in. Nej. Som Riddar Kato. Ja, jag såg inte honom som pappa då. Liksom. Utan han kom in, du vet. Riddar Kato, han är ju så här ondskan. Liksom. Ah, ja. Han är ju så här en järnklo. Så att jag blev livrädd och bara, jag vet inte vad mer. Ja. Ja, sen så tog det typ ett år. För de spelade den här länge. Efter ett år då... fick jag emot till. Och då var jag med och staterade. Så det var första. Men då var jag väl typ så här 6. Jäklar. Ja, fan. Bra acting av far då. Ja, verkligen. Alltså, verkligen. Otäckt. Men ett år. Kom hit, ung jävel. Ja. I ett år var han... Var ni så otäckt? Verkligen, han skulle natta mig bara. Ja. Med järnklon. Ja, kliade mig på ryggen. Han som spelar Riddar Kato i filmen, det är väl... Ja, Sauroman. Ja. Ja, det är det. Ja. Just det. Christopher Lee. Christopher Pl- Nej. Ja. Eller? Lia. Ja. Just det. Det är just otroligt. Det är tungt. Och vet du vem som spelar Mio? Ja, eller Jum. Christian Bale. Det och är hästen. Ja. Vem är det? Den är död. Ja. Nej, fan. Lång tid. Ja, en av många bara. Så det var Malin Bajards. Ja, nej, men den är rätt. Den är... Det där är ju en sån där. Varför gör man inte en remake på den idag? Eller Bröderna Lejonhjärta för den saken. Mm. Det är ju så här grymma familjeäventyrsstories. Liksom. Ja. Jussi! Ja. Förrädaren. Just det, förrädaren. Jussi förrädaren, ja. Tungt. Ja. Oh. Okay. Jag undrar vilken cast det hade varit. Ja. För att göra den liksom lite mer 2022 också. Mm. Med Bröderna Lejonhjärta? Ja, Jussi... Jussi måste ju vara Jussi igen. Han är ju såhär superhärlig. Ja. Tills han liksom visar sig är värsta... förrädaren. Är det Lasse Berghagen? Nej, det är Henrik Dorsin kanske.
Ja, det hade drömt såhär, skitmysig, god gubbe som bara liksom bjuder alla på god mat i värdshuset. Sen är han värsta backstabber. Ja, och det är perfekt scen för också bli såhär grilla, för den här grillen i bröstkorgen. Ja. Där rör sig fram. Ja. Det kanske är hela Grotesco som ska göra. Ja, Per kan göra Tengil. Per gör ju flera roller. Han kommer ju gå in och ut som han vill. Han hittar bara en ny slip. Vad kan du för språk? Un poco español. Sí, claro. Y nada más. Nada más. Därför nada. Poco. Ja. Och det är engelska då. Ja, just det. Och svenska. Och svenska lite grann. Ja, lite svenska. Snackar lite norskt då. Ja. Men det hade varit... Nej, det gör jag inte. Det är bara så här improvisationsnorsk. Mycket bättre. Jag förstår ingenting. Nej, det var helt... Nej, jag förstår det. Det är så jävla svårt. Kör du fortfarande spanska? Gå inte ut och snacka spanska, Linus, din jävel. Men har du någonsin fått något erbjudande med norsk eller dansk film? Nej, fan. Alltså, nej. Jag sa det faktiskt till min agent. Att fan, jag Norden är ju så här litet nu. Liksom. Nu jobbar man ju alla. Men nej, jag har inte gjort någon, varken i Danmark eller Norge. Eller Finland, för den sakens skull. Nej. Varför inte då? Ja, det får du fråga dem om. Vad alltså, är det fel med skitagent? Jag är available alltså. Uh-huh. Men de tycker vilken min norska är så bra. De... Vi vill ha någon som låter lite svensk i alla fall. Och det är därför de tar en svensk för att spela norsk. Exakt. Men det är ju inte som att du inte har något att göra. Vi var inne på din IMDb. Ja. Faktiskt. Du har gjort, sex serier har varit med dig på 2,5 år. Ja, det har varit mycket en del. Men också tror jag en del grejer har kanske filmats tidigare och kommit ut. Mm-hmm. Liksom. Så där kan det vara att man en del, det samlas på sig, så har helt plötsligt har 3 grejer premiär i samma år. Ja. Fast man har spelat in dem liksom under 3-4 år. Mm. Det är så fan. Alltså det känns som att, vad heter han? Eric Roberts. Vet ni om det? Ja, Julia Roberts bror, ja. Han som har mest, han gör mest jobb i Hollywood varje år. Ja. Han gör rätt mycket sådana här som går direkt till någon streamingtjänst. Eller förr i tiden gick det direkt till någon sån här VOS. Ja. Goals. Stod på längst upp på DVD-hyllorna. Ja. Liksom. Ja, men och är liksom etablerad skådis, men han gör 40 filmer om året som ingen vet vilka det är. Han är rätt, alltså grejen är att han är rätt bra. Alltså. Han är skitbra. Ja, bra på att spela evil. Han är inte bara dålig. Nej, han är inte bara dålig. Inte bara skitdålig. Kan man vara bra i 40 filmer per år? Men har du han är som Holm som så här, det handlar inte om att hoppa högst, det handlar om att hoppa flest gånger över en viss höjd. Stefan Holm. Ja, Stefan Holm. Han och Patrik Sjöberg har ju en sån här beef om, liksom, om vem som är bäst. Och Patrik Sjöberg säger, men jag har hoppat högst. Jag hoppade 2,42. Du hoppade aldrig 2,42. Nej, men jag hoppade flest gånger över 2,40. Ja, men det är ju bullshit. Det är second place. De som hejar på Stefan Holm där, bara, Stefan. Det är inget bra argument. Ner, men jag undrar, har du någon eller teknik när du får ett manus eller en ny roll som du ska ta dig an? Nej, ingen sån där teaterteknik. Jag är ingen method actor och sådär. Men man försöker alltid ta lite från sig själv i allting. Vare sig det är en liksom galning man ska spela eller en så här supertrevlig så här. Jag försöker alltid försöka hitta så här motsatser i rollen så här. Om det är en supertrevlig karaktär jag ska spela, så försöker jag alltid hitta något som liksom skaver i karaktären. Alltså så att det finns något som, för det är tråkigt med en karaktär som bara är på samma sätt hela tiden. Som bara är rakt. Det är likadant om du spelar en evil, alltså en bad bad boy. Så är det rätt tråkigt om den bara är så här, alltså farlig hela tiden. Endimensionell. Men om den är jävligt charmig och jävligt trevlig, så blir det mer obehagligt. Så jag försöker alltid hitta så här kontraster i rollen. Vilken var roligaste rollen du har gjort på senaste? Alltså det var ju det roligaste jag gjort, det är nog Book of Mormon. Ja, men den var otrolig. Den var helt sinnessjukt. Såg du den? Ja, gud ja. Nej, men ja, jättebra. Jag måste också erkänna att jag sov lite grann. Va? Det är sant. Ja, men grejen är det hade jag aldrig att säga. Varför säger du så? Det är så fan, det är den musikalen som man, alltså det är helt sjukt att man kan somna i den. Det är faktiskt
det är typ världens bästa musikal. Det är pinsamt. Ett gott tecken. För att jag, första, det var i början, 10 minuter in på andra akten kanske. Och jag har skitsvårt att sitta och titta på någonting. Alltså jag blir så trött. Okay. Alltså jag kämpar. Normalt somnar du direkt? Ja, nej men alltså, ja, jag såg Rain Man, sov. alltså det finns ingen teater eller musikal jag har sett och varit vaken hela. Så att jag sov väldigt lite. Okej, okay. Ja, men det är positivt. Jag försöker ändå vända det här. Men bästa musikal jag sett. Book of Mormon. Man sover väldigt lite. Bästa powernap jag tagit. Nej, men den bästa musikal jag sett. Sov lite grann. Med det låter som Stefan Holm här. Så jävla. Sov bara lite. Vad skönt att du räddade upp det på slutet. Ja, verkligen. Ja, nej, men, oavsett vad ni tyckte eller vad någon annan tyckte, för mig var det, alltså, det var en drömroll och en drömmusikal. Och ha? Sjukt roligt. Och jag mötte min bästa vän och kollega Per Andersson i den. Vi hade svinroligt ihop, så att det var alltså, nej, det var en dröm. När fick du reda på att de ska göra en svensk version? Alltså, gjorde du casting för den? Nej, det gjorde jag inte. Jag såg den tidigt i New York när den precis hade gått upp och bara, var Josh Gad då? Ja, exakt. Fan. Otroligt. Josh Gad och vad heter han då? Andrew Garfield. Mm. Va? Nej, inte Andrew Garfield. Han är Andrew. Oh, vad fan heter det? Skitsamma. Simon Garfunkel. Ja, Simon Garfunkel. Han är med någon annan till. Ja. Och de var ju så här, alltså dunderradarpar där liksom. Mm. Och då så, när jag kom hem så sa jag det, för då gjorde jag en annan föreställning här i Stockholm. Och så sa jag det till de producenterna. Att jag bara, alltså, får ni tag i rättigheterna till Book of Mormon så, alltså, det är jag. Det är jag ska göra den. Mm. Och sen gick det några år. 2-3 år eller någonting. Och sen så ringde de och så de visste väl. Jag kände på mig att jag var rätt för den rollen. Mm. Alltså rent så att, när man ser en roll typmässigt, jag känner jag kan naila den där. Det är också skönt att ha Per som man också vet direkt så fort. Bara, Per spelar, vad heter han? Elder Cunningham. Ja, just det. Mm. Att man bara, ja. Ja, absolut. Det måste ha känts skitskönt. Fast vi kände ju inte varandra innan. Utan Okay. Det var så här, när de ringde mig så var det så här, men vi vill att du ska göra den där. Mm. Och jag bara, ja, tack. Och sen visste jag inte, vem tänker ni på som den andra rollen? Ja, men vi ska fråga Per Andersson. Och jag hade, då hade jag liksom inte, vi hade aldrig jobbat, men jag hade ju sett honom sådär. Och man har ju sin bild av Per sådär, om att känna att han är helt crazy. Mm. Alltså totalt okontrollerbar liksom. Det som är fint med den musikalen är att just den rollen är ju jävligt crazy och flippad. Men den är också väldigt såhär, fin. Den blir ju väldigt så här. Den utvecklas på ett fint sätt. Så jag var så här, ja, men fan, cool. Bara inte han flippar iväg för mycket. Mm. Och sen började vi jobba och då lärde jag känna honom. Och han är ju superfin liksom. Han är inte bara crazy hela tiden. Nej, han är ett superproffs. Ja, verkligen. Men jag hade ju... Jag jobbade med Groteskos föreställning som bakgrundsperson där. Och så körde vi då 110 föreställningar på skala med Per. Och som har jättemånga olika roller. Såg du den? Ja. När döden är vi. Så var ju det ett debattprogram. Just det, när han ska prata om allting som man inte får skämta om. Just det. Och vi hade väl kört det där 70 gånger och jag står uppe och liksom ska ta ljus på det här samt sen ska jag ner och ge massa kläder till folk i pausen. Men så märker jag, för att Per ska börja prata om allt man inte får skämta om. Och då börjar man säga grejer och han får inget svar. Just och det är så här, du vet, en torsdag 55:e liksom föreställningen och han bara... Och då börjar han ju liksom så här, nej men någonting ska hända. Han börjar knäppa av sig kläder. Ja. Tills han står helt naken. Och sen så, och folk börjar gråta för att de tycker att det är så kul. Sen går han av. 2 dagar senare så säger han, fan, jag fick ingen bra svar ikväll heller. Jag bara, men ska du inte ta mig naken? Jag bara, vad skulle jag göra det? För att du gjorde det för 2 dagar sedan. Gjorde jag? Ja, nej, men då han bara, ja just. Ja, det gjorde jag. Det är liksom inte det, och då betyder det att det är inte det konstigaste han har gjort på scen. Nej, det är han har ju Tourette liksom i att klä av sig kläderna. Det känns som jag kan se hans skaka händer. Alltid närma sig. Men den var ju jävligt rolig den grejen. Otroligt. Nej, men så att det var en dröm. Hur många gånger gjorde ni Book of Mormons? Ja, närmare 200. Det är så jävla mycket. Då minns man ju inte. Alltså, hur många gånger minns du?
Vad har du för minnen? Från den? Ja. Nej, men alltså, jag, alltså, på riktigt, jag minns rätt mycket från den. Det var en vi spelade den i 2 års tid. Det var bara, alltså jag hade kul. Alltså på riktigt, jag skojar inte. Normalt så kan man gå till en föreställning efter ett antal föreställningar och känna så här, oh, shit vad säkert. Mm. Eller så finns det en föreställning som man alltid någonstans i föreställningen tycker så här, åh oh, nej, nu kommer den här scenen, eller det här. Mm. Men det var, jag hade bara kul i 2 års tid. Varje, rakt igenom från början till slut. Wow. Men nu kör du Hybris. Oh, ja, visst. Mm. Hur är det att jobba med din syster? Svinroligt. Vi har inte jobbat med varandra sen alltså 15 år eller någonting. 15 års, ja, 2005 någon gång tror jag vi jobbade senast. Och sen så har ju hon gjort de här showerna med sin, med sitt gäng liksom, där. Mm. Och sen så kunde det inte Ola Forssmed vara med nu när de skulle spela sista svängen. Mm. De sista 75 föreställningarna. Ja. Alltså det är helt sjukt. De har inte spelat så mycket, va? Ja. Så då frågade hela gänget mig om jag ville hoppa in. Och jag var så här, jag bara nej fan, jag kan inte ta över Ola Forssmed. Vi är ju helt olika sådär. Men hela showen bygger på att alla känner varandra. Mm. Att alla har någon relation till Pernilla. Att även de andra är liksom, att man är polare. Det är lite meta hela showen liksom. Mm. Mm. Och jag är ju kompis med Kim Sulocki, Måns Natanelsson, mm, och Hanna Hedlund sådär, på riktigt. Så att vi skrev om lite i manuset, och så då passade, då funkade det liksom. Och nu är det ju svinroligt, vi gör jättekul. Det är som att, ja, som ni, man jobbar med sina bästa polare. Mm. Men du har jobbat med, har du jobbat med alla i din familj? Pappa, mm, ja, mamma, brorsan, Pernilla. Inte min äldsta brorsa Peter. Vi har inte jobbat, men det är ju för att han inte är i den här branschen. Mm. Han är den enda som inte är i branschen. Ja. Är han svarta fåret i familjen? Absolut, absolut. Ja. Ja, han är inte välkommen på familjemiddagar. Inte omtyckt. När julafton får han komma och stå utanför. Ja. Och så skickar vi ut något litet paket. Vad han för skittråkigt jobb där. Ja, men han är alltså helt sjukt. Han är brandman, som att det är något så här viktigt liksom. Gud vad nördigt. Ja, det är så jävla larvigt. Då får man inte komma in först i the bomb shelter. Nej, alltså vad fan, man blir inte kändis på att vara brandman liksom. Nej. Nej. Det är meningslöst. Alltså. Nej, det är pinsamt. Ja. Men är han äldst? Han är äldst. Ja. Mm. Han gjorde en sjukt bra vad heter det? U-turn eller totalvändning. Han var alltså såhär, valutahandlare på SEB och jobbade på deras huvudkontor över hela världen. New York, London, Berlin och sådär. Och sen så bara en dag så han bara, han hade träffat en tjej som inte bodde i Stockholm. Hon sa, jag gillar brandmän. U-turn. U-turn. Nej, men det var väl att han tröttnade lite kanske också på att bara tjäna pengar åt en stor jävla bank. Så han ville göra något annat. Så han bara, ja, jag säger upp mig. Och hans chef bara, aha, vadå? När då? Ja, vad sägs om nu? Och så gick han därifrån samma dag. Och sen så typ ett halvår senare så var han brandman. Hade han börjat utbilda sig till brandman. Flyttat från Stockholm upp till Dalarna. Alltså. Har du någonsin varit nära på att byta karriär? Gjorde du samma när du sa, hörni, jag ska börja med film? Nej, men jag skulle bli tennisproffs. Det var ju det. Aha, okay. Ja. Mm. Men du är bra på tennis. Men det är, alltså det beror på vilken, vad man lägger. Men på din Instagram är det ju bara bilder när du spelar tennis på brutna rackets. Ja. Så att så bra kan det inte vara. Alltså, då är... Ja, men jag är lite McEnroe där. Ja. Då har man ju slagit bra. Ja, alltså man måste ju ta ut sin aggression någonstans. Mm. Ja. Är det där du inte är en så trevlig person? Ja, det kanske det är. Ja, ja, men det kan nog stämma. Ja. Då har vi ändå... Men jag lägger mer det på mig själv. Det är inte så att jag står och skriker. Om vi skulle spela, står jag inte och skriker åt dig. Att, jävla idiot! Du slänger racket på dig. Utan det är mer att jag talar om för mig själv att jag är en värdelös människa. Mm. Vad fan har jag här att göra? Ja. Det här jävla racket. Vad fan ska jag hålla i det här jävla... Hur många rackets har du slagit sönder i din karriär? Alltså, nu, jag har ju ett samarbete med ett tennis... Det hoppas jag. För att annars så har jag ruinerat. De är supernöjda varje gång jag ringer och säger, tja, har ni fått in några nya rackets? Det är inte heller så... Du fick ju precis en hel 10-pack. Ja. De vill heller inte marknadsföra racket när det är trasigt. Här. Nej. Vad är det för rackets? Men jag spelar med Wilson. Ja, Wilson. Ja.
Men det spelar ju Federer spelar med. Ja. Alltså alla Federer, Roger, Roger Federer, ja. Edberg spelade med det. Mm. Just det, den modellen som jag har. Jag har slagit sönder några stycken. Det är kanske ett ja men 10, 15 tal, 20 tal genom året. Det känns olikt det. Ganska fort. Ja, 10, 20, 100. Jag skäms så mycket för det. Alltså. Men när slutade den här drömmen? Tennisdrömmen? Men någonstans där vi, när man insåg att jag inte blir bättre. Alltså jag, alltså vid 16 kanske. När jag började så här också tycka att det fanns andra grejer som var roligt än att bara träna hela dagarna. Men finns det någon liga där man kan köra? För jag tänker nu är det ju så mycket kändisar som boxas med varandra. Och det finns ju... en kändisliga? Ja, men alltså så här, och gamla fotbollsspelare har ju matcher och säljer slut liksom Old Trafford. Ja, ja. Det hade kunnat finnas en liga... Ja, det hade varit skitkul. Jag vet inte. Nej, jag spelar ju bara så här veteran... Jag har ju spelat veteran SM och sånt där. Men det är ju inte supersexigt så där, för andra att komma och titta på. Några gubbar som står och lirar liksom. Och en som får utbrott på sitt rack. jag tänker också att det är lite kul för publik att se folk när slå sönder rack. Jag tänker också att det är lite show jag bjuder på. Kanske ingen som är där och kollar. Även fast det är inte någon som är där och kollar en torsdagskväll i en tom hall liksom. Vi brukar ha någonting som heter Tony-frågor. Är vi redan där? Nej, men vi ska ta lite Tony-frågor. Okej. Okay. Ja. Okay. Det är alltså tittarfrågor. Aha. Och det, vi har inte skrivit om det. Vi tar inget ansvar för dem. Du får svara om du vill eller inte. Men det är allt möjligt. Varför heter de Tony då? Därför att min flickväns lillebror heter Tony. Och han ställde dem i början. För att förra säsongen så var vi så rädda för att folk skulle bli arga på oss om vi ställde dem. Så att då fick han ta det. Och han är... Heter. Men han vill inte ta skiten längre. Så han hoppat har ett jobb nu. Han ska få ett riktigt jobb. Men du får tänka att någon säger det här på en väldigt liksom, gemytlig norrländska. Okay. Ingen fråga, men fick nyligen reda på att han är rösten till Mew. Mjauf. Mjauf. Nej, Mjauf. Mjauf heter han. Samma Mjauf. Ja. Men Mew var också väldigt fint. Just det, för Mew. Mew! Är det en gotländsk figur? Ja. Mew! Jag spelar Mew i Pokémon. Kräver att få höra det. Pokémon, ja men just det, Mjauf. Han var ju den där Team Rocket, drar iväg igen! Han var så skrikig som fan! Hela rummet är fullt med glöm! Du fick den när du var ganska ung, eller hur? Ja, jo. Men jag var väl typ 19, 18, 19. Visste du då vilken fruktansvärd succé? Nej, jag tyckte det var alltså, sånt jävla skit alltså. Mm. Ja. Alltså vi satt och dubbade den här serien. Och både jag och andra skådespelare, tekniker, alltså... Vad är det här för skit? Mm. Skrikigt och alltså, vi bara fattar ingenting. Och sen så var det... Men jag är också, sjunger också ledmotivet. Är det du som... Va? Pokémon, det är du och jag. Skämtar du nu? Blev vi ett lag. Är det sant? Pokémon, det är du och jag. Tillsammans blev vi ett lag. Pokémon. Gör du det? Ja. Bara du? Ja, jag gjorde det till första långfilmen. Alltså första. Sen så är det någon annan som sjunger till de övriga. Men originalet är det jag som sjunger. Kör en annan. Jag tror att alltså, senaste gången jag grät... Björn Skifs. Jävla otippat alltså. Tänk på det. Ja. Magnus Högland. Björn Skifs, mångfaldig svensk världsmästare i underhållning och musik. Sveriges bästa. Kan du sjunga ledmotivet till en japansk skittecknad serie? Absolut. Han ville det. Han hade ringt in och sagt, när det här kom till Sverige, då är det jag. Då ska jag göra. Ja. Ledmotivet. Ja, men sen måste du, det här är ett jobb du hade i så fall i år. Ja, alltså, men jag dubbade den där i 10 års tid. Men sen tror jag att jag faktiskt, mera. Sen så slutade jag dubba, eller jag hann inte med att dubba av olika orsaker. Och då så tror jag att det var någon annan som tog över Mjauf de sista åren. Den jäveln. Ja. Sen gick det åt helvete. Alltså, det var sen när man bytte Björne. Ja, exakt. Det går inte. Det går inte. Fuck, marry, kill. Måns Nathanelsson, Kim Sulocki eller Per Andersson? Oj, oj, oj. Fuck. Mm. Ja, men då tar jag Per Andersson. Ja. Marry, Kim Sulocki och kill Måns Nathanelsson. Ja, finns det någon... Hur skulle du döda honom? Exakt. Alltså, men jag tror att Måns... Jag
ett litet knivstick på scenen. Men vi jobbar ju tillsammans nu. Ja, just det, så ja. En liten sån där, en liten, du vet, en sån där kort jäkla stilett. Som i Gladiator. Ja, som man bara går förbi. 75 föreställningar. Så att det blir, så att det händer någonting bra på scenen med honom. Ja, en för bara, varje föreställning. Ja. Sakta dör under 75 föreställningar. Ja. Men de kan inte ta in någon annan. Det är ju redan klart. Ja, det nej, nej, nej. Sista etappen. Mm. Frågan är verkligen om man vill fucka med Per Andersson eller blir det för, alltså är det fucka eller är det fuck? Nej, fuck. Ja, fuck. Alltså nej, men jag tror Per är riktigt bra. Ja, han är toppen. Ja, och jag tror att han är crazy. Han är lika crazy i sängen som han är kreativ. Och du vet, han hade inte brytt sig så mycket. Nej. Alltså er vänskap hade varit exakt och lika. Och sex måste vara roligt också. Ja. Ja, stämmer. Mm. Men äktenskap tråkigt. Nej, fan, undra om jag vill vara gift med Kim Slocke. Alltså, han är ju som en, han är ju en liten farbror liksom. Och otroligt så här, ordningsam och allting. Jag vet inte fan om jag hade pallat det. Jag kanske skulle byta Måns och Kim där. Så fuck. Så, nej, så att jag gifte mig, marry Måns och så dödade jag Kim istället. Han är ändå nära. Ja, Kim står är liksom är han är ju en farbror. Han är redan liksom. Ja, och han är väldigt, vi står också, jag står nästan honom närmare än vad jag står Per. Mm. Så då gör det ingenting om jag dödar honom. För jag älskar honom liksom. Mm. Ah. Alltså, det är så, döda dem du håller närmst. Så brukar många säga. Du är inte den första som har sagt det i den här studien. Håll dina fiender nära. Ja. Sen döda dem som du håller närmst. Om du inte hade varit skådisk musikalartist, vad hade du då velat jobba med? Och du får inte säga tennisproffs. Nej. Ja, men, jobbat med något kanske inom jag hade jobbat med något inom sport kanske, alltså sportkommentator hade, mm, hade varit kul. Mm. För vad för sport? Tennis. Nej. Mm. Jo, det är skitkul. Jag hade gärna kommenterat tennis. Okej, okay, men hade inget som har med tennis att göra. Okej, då hade jag velat jobba. Jo, men fan, jag skulle vilja jobba, det hade jag nog gärna gjort. Jobba typ med kanske i kustbevakning eller så här. Alltså jag är uppvuxen, jag älskar sjölivet. Mm. Mm. Älskar åka båt. Och kanske, ja men kustbevakning. Eller sjöpolis. Mm. Nice. Mm. Ja men det gillar jag. Mm. Jag känner mig trygg med det. Mm. Se mig där ute, när du kommer åkande med, utan flytväst, kommer jag där. App, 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 app. Ja. Hör du? Full och glad. Lägg till där bredvid. Ja. Bra. Bra. Mm. Går han med på att vara mitt free card, dock inte fått sambons godkännande ännu? Jaha. Ja, absolut. Kör. Jag behöver ju inte, jag behöver inte se hur personen i fråga ser nej, ut. Nej, eller känna, känna personen i fråga heller. Jag är med. Ja. Jag tar vad jag får. Ja, bra. Ja, men bra. Det känns inte som att det är första gången du får den här frågan. Nej, men jag, fan, det är smickrande. Jag har varit något free card tidigare, ja. Nej, men som att många gifta kvinnor tycker att du är väldigt het. Ja. Det känns också som att ha det som free card, det är ju att liksom, du är ju ändå ute och, ja. Alltså det är nära till. Ja, ja precis. Du är nära till hans. Ja, alltså någon annan har, där, ja. Någon som bor i USA eller. Ja. Ja, nej, det är svårare med Brad Pitt eller, eller Leo. Men, jag hade, men han, den där skådelsen som springer omkring som i Stockholm. Liksom. Ja, ja. Som, han kan jag ta. Han som vi såg på Bench nyss. Han får du ligga med. Men free cardet, är det mannen eller som väljer det då eller? Nej, han går nog mest med på. Med på. Ja, exakt. Okay. Jag tror man får välja. Kalkulera en risk. Mm. Du har inte något free card. Du har nej, inte. Jag är ju single, så jag behöver inget. Mm. Nej. Du har inte haft free card. Nej. När jag hade förhållande så nej, jag hade. Jag kanske hade det i mitt huvud. Ja, just det. Ja. Det var ingenting du sa. Men om chansen dyker upp, exakt, då tar jag den. Ja. Vilken roll har varit roligast att spela? Och vilken roll, det är två delar frågor där. Vilken roll har varit svårast och påverkat det mest? Roligast då, det var väl nog i Book of Mormon. Mm. Vilken roll har varit svårast och påverkat det mest? Det var en roll som jag spelade i en tv-serie som hette 30 grader i februari. Som jag spelade i Thailand. Där jag spelade en kille som blev lämnad av sin familj för de upptäckte att han hade barnpornografi. Just det. I hela datorn. Och sen som liksom, man följde den här karaktären sen i Thailand under ett tag när han slogs med det här monstret inom sig. Mm-hmm. Att liksom försöka stå emot
stå emot det. För han hamnar också i situationer där han var tvungen att ta hand om en liten tjej. Mm. Mm. Det var en fantastisk roll att göra, för den var otroligt välskriven och utmanande. Men den var också rätt... den var rätt tung också. Det var så här, det var inte så att man studsade hem efter varje inspelningsdag och bara, men, fan vad gött, ja. Vad kul det är att vara skådis alltså. Ja. Ja. Fan vad jag tog hem den här som pedofil. Ja. Då var jag. Många vill att jag ska spela. Fan. Men sen jag spelade en annan, jag var med någon, i en sån här Morden i Sandhamn film. Där jag spelade en hustrumisshandlare. Som också var rätt såhär, ja, men det är ju när man får gräva fram det mörkaste inom sig själv. Liksom. Mm. Och då var några scener var extremt jobbigt. Och jag hade någon scen där jag skulle misshandla min tjej där. Mm. Framför ett litet barn som ligger i en vagga och skriker. Liksom. Och den, alltså när man kom hem efter den dagen så var det ju såhär. Man bara, ja, man kände sig inte superhärlig. Nej. Ja. Ja, det var, du vet, man fick ställa sig i duschen och skrubba sig själv. Mm. Men oj, hur går det till när man gör en sån scen på inspelning? Har ni så här koordinator då? Ja, man går igenom rätt tydligt så där, när vart örfilen ska komma, när jag ska slänga in den i väggen. Alltså sånt där, jävligt. Så att det, men sen blir det ju liksom, sen får man ju lägga på... Det är ju det tekniska. Mm. Sen är det ju som, sen får ju vi som skådespelare komma med det emotionella liksom. Mm. Känslorna och bygga på det. Hur liksom när man ska göra såna här emotionella scener eller liksom när man ska få utbrott. Jag vet att vissa säger att de tycker att det också är kul att få att kunna få liksom skrika på någon. Ja, det är det ju. Alltså det är skitroligt när man spelar scener som liksom, ja, men med mycket känslor så. Sen behöver inte alla sådana scener innehålla hustrumisshandling och pedofilism. Liksom. Nej. Det är plus. men innan, det är härligt när det sker. Men innan du ska göra det, liksom, står du och hoppar och försöker få igång liksom, adrenalin? Som eller Jack Nicholson innan... Åh, den är så magisk! Alltså. Mm. Mm. Shit, vad bra den är! Come on! Ryan, are you ready? Well, wait for Shelley! Jo, men det har man står väl och gasar igång så lite. Det beror ju också på vart scenen börjar liksom. Mm. Om scenen börjar med att man kommer där liksom, då behöver man ju bygga upp det innan. Så då kanske man står och studsar, hoppar lite eller slår in i någon jävla vägg vid sidan av sådär. Mm. Men om det är en scen som börjar med att vi sitter så här och sen helt plötsligt mitt i scenen så tar glaset och kastar på dig och säger din jävla fuck och hoppar, då måste jag ju börja scenen där jag är liksom. Mm. Så att ja. Bra. Det bra. Ja. Du ser att jag sitter och rycker. Ja, verkligen. Det gick snabbt det gick för att. Ja, men ställ en fråga till dig. Gör det. Det känns som att den låg nära hjärtat den här. Ja, du improviserade den helt själv. Fick han till fetan på knäcket till slut? Nu fattar jag ingenting. Fick han till fetan på knäcket till slut? Ja, alltså fetaosten på knäckebrödet. Det var en kommentar, synd att ni inte minns där. Kommentar på en video jag la upp när jag gjorde en... Ja. ja, din fantastiska matlagningskurs där. Mm. Ja, jag lyckades aldrig alltså. Det där är ju en helt next level alltså. Ja. Jag älskar att laga mat och sådär, men jag är hobbykock, inte som du. Nej. Någon som har liksom, maten, det är bara liksom... Maten är här. Du kommer ur porerna, svettas liksom, köttbullar och... Ja. Nej, men jag förstod när jag gjorde den. Jag förväntar mig inte att folk ska kunna apa efter det där. Nej. Herregud. Men det... Nej, men det såg fantastiskt gott ut. Tack. Ja, men, gott och men svårlagat. Ja, ja. Helt sjukt att den här frågan fick vara med. Ja, men jag blev så glad när jag såg den. Ja. Hur känns det att vara... Ja. Det här tycker jag är roligt. Ja, av två anledningar. Ja. Hur känns det att vara Sveriges sexigaste 50-åring? Nej. Läs frågan igen. Mm. För du är också Sveriges yngsta 50-åring. Ja. För du är 45. Ja. Ja. Mm. Så det här var ju så här, det här var ju så här, smek och slå, smek och slå. En gammal beprövad polismetod, är det inte det? Ja. Good cop, bad cop. Good cop, bad cop. En mening. Japp. Nej, men det känns... Jag tackar och jag gråter lite också. Ja. Jag tackar och gråter. Ja. Mm. Hur kommer det sig att er släkt åldras så bra?
Alltså både Niklas och Pernilla och du har verkligen åldrats med värdighet. Ja, tack så mycket. Är det en osoft fråga? Det är något konstigt att säga med värdighet också. Ja. Nej, men alltså så här, ni är snygga. Ja, ni är jättesnygga. Hela gänget. Ja, men ja, har ni någon liksom någon kräm ni använder? Ja, jag gillar Kaja. Ja, det gör jag. Jättemycket. Ja, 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 det använder jag. Nej, men alltså jag har ingen aning. Alltså farsan och både farsan och morsan ser fruktansvärt fräscha ut för att vara, alltså de är ju mina föräldrar är alltså 80, vänta, vad fan är det? 84 år. Oh, det är helt bananas. Mm. Och de är ju liksom superfräscha. Ja. Farsan har allt hår kvar. Det är liksom han är, jag vet inte ens om han är helt gråhårig. Han har fortfarande mörkt hår liksom. Ja. Inte allt kanske, men en del. Nej, men och mamma är också, de ser ju jättefina ut liksom. Mm. Så att, det är bara att tacka. Sen tror jag vi gillar att träna. Alltså, jag gillar att spela tennis och röra på mig. Mm. Och du får ut dina aggressioner. Och jag får ut mina aggressioner på inspelning. Mm. Ja. Nej, men det tror jag är bra. Alltså, att inte hålla inne på... Nej, då är det... Då kan skit. Det mycket. Skammat skit. Varför gör du sådär på mig? Jag ser hur du slapp det. Ja. Försöker väcka det här. Ta ut grejer. Och skrik ut dina aggressioner. Vad känner ni nu? Säger du? Bara säger det. Liksom. Slit ut det. Kommer känna så mycket bättre. Hur får man en... Hur får jag ut Linus på en dejt? Jag är 25. Jesus. Kuriosa. Är det för ungt? Eller är det bra? Oj. Ålder är bara en siffra. Nej, men alltså jag... Det är väldigt låg siffra här. En väldigt låg siffra. Så här, jag har absolut träffat tjejer som är betydligt yngre än vad jag är. Jag går inte på... Det är inte så att jag sitter och tänker ålder. Mm. Nej. Så att om jag skulle träffa någon i den åldern... Nej, det är svårt. Det måste vara, det beror ju helt på hur man är som person. Och, om man är rik eller... Ja, precis, exakt. Ja, precis. Exakt. Pengar. Ja. Men första frågan då. Så sjukt om det var svaret. Ja. Nej, alltså, det ålder det bara... spelar ingen roll alltså. Men bara, man... Nej, men däremot om man har bra med pengar så är det klart att det är skit. Nej, men verkligen. Och där håller vi alla med. Mm. Ja, men det lät som att du skulle säga någonting som skulle kunna få, men det är ju allt. Ja, det är klart det är svårt, men det är klart det är... personligheten och sådär, så. Men svarar du på DM? Det var många som hörde av sig. Du är extremt het på marknaden, kan jag intyga. Mm. Många som vill locka ut. Jag börjar svettas. Mm. Jag kan sänka värmen. Vad trevligt. Men det var inget svar. Han är hur svår. Får man ut på dig? Nej, men hur man får ut... Ja, alltså... Använder du Tinder? Jag har haft Tinder, ja. Använder inte. Men jag har varit på några Tinder-dejter. Ja, det har jag varit. Nej, det är väl inte min. Jag träffas hellre. Alltså så här, jag tycker det bästa är ju när man träffar någon och så bara, shit, det här var ju fan vad, vilken vibe vi fick. Mm. Och sen så bestämmer man sig att träffas. Mm. Men alltså det är ju väldigt smidigt med sociala medier liksom. Mm. Det är klart det. Så att jag har ju träffat via sociala medier också. Tycker du om att dejta? Alltså gå på en dejt? Nej, det är ju svårt. Det är ju. Mm. Men jag tycker inte heller att det är liksom döden. Men alltså det är någonstans där emellan. Okej. Alltså jag var dejt. Ja. Jag gick aldrig dit för han ska exakt pulslåda. Men nej, men det är någon så här alltså samtidigt finns det ju någon så här fan vad kul. Den här tjejen ser skittrevlig ut och verkar skitgullig, men sen har man inte träffats liksom ordentligt. Så det är ju den är också så där. Så det är någon skräckblandad förtjusning. Men tar du ut folk, om du skulle dejta, tar du på middag eller är det drink eller promenad? Alltså kanske en så här drink innan min show. Ja, ja, kanon. Eller AIK Hammarby med hundtrycket. Ja, just det. Klassiker. Hamna i Bayern istället, gå åt allt åt helvete. Ja. Nej, men jag tror att det är väl bra att gå på en snabb första dejt, va? Mm. Vi hade ju vi har ju en kompis som heter Michaela som berättade att för 4 år sedan så var det ganska inne när hon dejtade att man tog en 5-minuters dejt. Ja. Alltså att man får bara 5 minuter. Ja. Det är skitsmart. Efter det måste man gå. Ja, det är skitsmart. Och det är liksom... Men kan man inte behöva lite mer än 5 minuter? Då blir det väldigt mycket bara så här,
om det liksom klickar i ögonen, alltså, mm, eller om det är så här, oh shit. Ja. Alltså jag tänker att man måste, alltså jag behöver nog i alla fall stressigt hänga lite mer än 5 minuter. Hur många minuter behöver du? Ja men 7-8. Ja, sju, ja, ja. Ja. Okej. Okay. Sista frågan. Vad är grejen med kräftor? Vad är grejen med kräftor? Ja, vad är grejen med kräftor? Inte, gillar du kräftor? Ja, det är väl trevligt. Det är ju gott. Men inte så att jag, det är ingen grej för mig. Nej, nej. Borde det vara det? Nej, jag tänker jag, bara ifall det... Har jag gjort någonting som det här anspeglat? Nej, nej, jag tror inte det. Ibland får vi... Alltså, det är någon som skickar frågor. Ja, okay. Vi frågar efter frågor och då säger de en fråga. Ja, nej, men det är ingen stor grej. Du har inget emot det. Men jag... Nej, men nej. Jag... Alltså, det, jag tycker ju om dem, men jag har inget emot dem. Nej. Men du kan tänka dig att käka. Men jag kan tänka mig att äta ibland. Sådär. I augusti tycker jag det är roligt att käka kräftor. Om jag nu måste äta kräftor så gör det gärna i augusti. Till skillnad från alla andra. Liksom, så. Är det noga med bajsranden? Den plockar jag bort, ja. Ja, det gör jag. Ja, det gör. Men om vi ska prata kräftor så måste jag säga att då är ju västkustkräftorna fan goda. Alltså. Ja. Tar du bort skalpen och käka smöret? Ja, jag lyfter skalpen och sen stoppar jag in fingret och drar ut. Ja. Och sen lägga upp det som en prilla. Så får den ligga där och gojsa till sig lite. Jag fattar. Medan jag plockar bort bajsranden. Fan vad sugen man blir på kräftor nu alltså. Du älskar kräftor men ingen vill äta kräftor med dig. Du gör det på alla. Och det här brukar jag ofta göra då när jag går på dejt. Medan de första 5 minuterna så låter jag henne prata. Jag plockar bort bajsranden, stoppar upp gojset. Lägger alla bajs på en macka. Ja. Och sen efter det känner jag, det här kan bli något mer. Men det kan ju vara den här 5-minuters-dejten jag säger, ska vi ta en kräfta? Och då är det en. Hur äter du din kräfta? Ja, äter jag. Jag tycker det är viktigt att bryta den liksom barriären. Plocka upp en kräfta i fickan bara. Kräftdejting. Ja, kräftdejt. Det här var ju ett tv-program. Ja, skulle du kunna tänka dig att ha ett reality-program? Nej, det skulle jag inte kunna tänka mig. Jag är, alltså, jag har ju swishat förbi i Wahlgrens värld några gånger, men jag blir jävligt obekväm alltså. I de är som nu har varit och filmat under när vi har repat och sånt där. Alltså, jag blir så där. Alltså jag vet inte om jag är skådisskadad. Jag bara, alltså jag behöver typ ett manus. Alltså jag vet inte vad, alltså jag blir lite stressad då. Så det där är ju, det är imponerande av att syrran och alla resterna där kan vara så jäkla... Vi har ett klipp nämligen från Linus Wahlgrens värld. Ja, som kommer i höst. Ja, fan, vad kul. Ja. Ja, men den är riktigt bra. Första inspelningsdagen, Linus Wahlgrens värld. Vad står på agendan? Nej, inte så mycket. Jag vet. Kanske gå... Jag funderar på att ta en kaffe. Vad händer nu då? Nej, jag funderar på om jag ska gå ut och köpa kaffe. Kaffet tar slut. Jag trodde du ringde. Jag seglade över Atlanten nu. Just tidigare i år. Ja. Men då måste jag säga att då var det, ja men det funkade i och för sig rätt kul bra. Att se dig med ett manus skrika skota hem! Hissa stor sitt, nej fan nu säger jag fel, hissa spinacken! Låt det rulla. Jag kommer sätta det. Men då, det var så mycket action hela tiden som hände så att jag tänkte inte så mycket på att kamerorna var där liksom. Var det läskigt? Ja, det var alltså det var så mycket som hände på den här seglatsen så att det var helt sinnes. Det känns som en mardröm. Men vänta, har det här kommit ut än? Nej, men det kommer nu. I september börjar det gå. Okej, okay. Vilka åker du med? Jag åker med Loreen. Kasper Jonebring från Armingarna. Kenneth Andersson, gamla fotbollsspelaren. Oj. Yes, shoot out. Och Erik Ekstrand. Erik och Mackan. Och Ann Wilson från Let's Dance. Nej, jag kan. Har jag missat någon? Sen, ja, det var några som föll över bordet. Ja, så var det några som föll över bordet. Just det. Men det var de inte de bara krediterade. Jobbade. Nej, precis. Man måste vara med på i alla fall 80% av resan. Nej, men det var skithäftigt, men det blev lite väl mycket action faktiskt.
Fan vad spännande. Är det sant? Ja. Gud, jag älskar det programmet. Och jag gillar ju att segla. Jag är uppvuxen ute på sjön. Så att jag såg ju verkligen fram emot den här grejen. Men till och med för då jag som har seglat rätt mycket så var det rätt tufft. Stora vågor, stormigt väder. Stormigt väder, en båt som inte riktigt höll. Men det var nära. Det var till och med nära att någon strök med. Va? Mm. Var du rädd? Ja. Oh ja. Nej men fy fan vad läskigt. Ja. Det där är ju en mardröm för mig. Att segla över Atlanten, det är som att vara ute i rymden ju. Nej det är inte. Ja, kanske, men inte för mig. Jag gillar att segla, så jag såg verkligen fram emot det. Mm. Men jag såg fram emot att göra det med en båt som höll. Mm. Och i kanske lite trevligare väder. Var du förbannad? Alltså på, hur fan kan ni sätta oss i en sån här båt? Alltså där och då? Eller hur reagerar du av din lite rädsla? Lite så var det några gånger där jag bara kände så här, jävla idioter. Såg du alltså, att det var håldräkt? Alltså det konstiga var att när båten började luta direkt när vi kom ut i hamnen så tänkte jag så här, du tog upp en kork. Ja. Det här vattnet som rinner omkring här nere, det ska nog vara här. Men ni får kolla på programmet. Det blir nog händelserikt i alla fall. Wow. Så jävla. Nej men jag har kollat på det där. Jag fick en fisk i ögat som flög upp. Det var roligt. En fisk kom upp ur vattnet och flög rakt in i mitt face när jag stod och styrde båten. Men då, det är produktionens fel. Den är ju så här radiostyrd. Svärdfisk. Ja. Det var en drönare alltså. Det är sjukt, det är en svärdfisk som drar in hela skallen, men du säger bara att den hamnar i ögat. Det var otäckt, jag fick den i ögat. Sen hängde du. Den åker in och sen hänger den upp. Så den hänger resten av programmet. Ja, men det var mycket spännande. Det var underbart. Underbart att du ville komma. Ja, men det är fan trevligt. Tack snälla för att jag fick komma. Mm. Cheers.